Vet du vem jag är? Jag växer högt upp i ett träd i skogen. Titta, här ligger det kottar i skogen. Jag undrar om du vet vad det är för kottar? Jo, nu är det juni och det är varmt i skogen idag. Då har kottarna öppnat på sina kottefjäll för att släppa ut fröna. För det är nu som de nya granarna ska börja gro. Och nu vet du säkert att det är grankottar. Men de små granfröna som har en liten vinge så att de kan virvla ner genom luften. Kan man så med dem kanske så att man kan få nya granar? Ja, du kan ta en vanlig blomkruka och hälla lite jord i den. Och så petar du ner små granfrön. Och så vattnar du på. Sen ställer du ut den här krukan utanför huset. För att den behöver ju nu lite regn och lite ljus. Och efter en ganska lång tid så börjar det titta upp små granplantor. Ekorren tycker väldigt mycket om granfrön. Så den sliter av de här kottefjällen. Och under varje kottefjäll sitter det två små frön som ekorren äter upp. Här ser du ett kottefjäll med två små gropar i. Och där har granfröna suttit. Och kvar blir bara en kotte som ser väldigt, väldigt tuffsig ut. När ekorren har ätit färdigt.